Det är min första bil och det gör den speciell. Det är en Saab 99L från 1973 med Triumph-motor på 1,85 liter. I början tänkte man efter ett tag att ska jag byta? Men nej, så blev det inte så. Efter ett besök då på en verkstad och gjorde kompressionsprov i 20 000 mil. Han sa att det är ingen Volvo du har, de går inte så länge de här bilarna. Och då tänkte jag att nej, men det var då skam, det måste gå att visa på i alla fall att man ska kunna komma längre. Så nu har den rullat då 101 140 mil. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Läget? Bara bra, det är bara bra. Lite halvklart är det idag vädermässigt va? Ja. Men ja, det kunde varit regn. Ja. Det kunde varit regn. Ja. Hörru, vilken härlig bil du har. Ja, det här är min första bil. Det är så att jag är född 1958 och då 75-76 började man ju titta lite efter detta. Mina föräldrar körde en 95, en 72, men det var som inte riktigt det som hägrade, utan jag ville ha en Saab 99. Då när jag på att ta körkort på hösten 1976 så började jag leta efter bil då och så hittade jag den här. Och den hade då gått 7540 mil. Och den var ju då briljantgul och jag tyckte det var en härlig färg. Så att den köpte jag och jag har fortfarande kvar den nu här. Så nu har den rullat då 101 140 mil. Ja. Och vad ska man säga? Det har varit en rolig och trevlig bil. Och nu har jag gjort i ordning den lite här det sista för att jag ska vara bättre skick helt enkelt. Va? Efter 100 000 mil så var det dags att göra en större översyn på den. Men hur lyckas man köra 100 000 mil? Ja, först och främst så är det så att jag pendlade med den. Och det var det som gjorde att det blev så mycket. Den rullade som mest mellan 4 och 5 000 mil per år. Från 1986 och fram till 2001. Och då blir det många mil. Men hur många 99 har gått 100 000 mil? Ja, jag tror inte att det är många. Och jag känner inte till någon som gör det med Triumph-motor. Men det är jag det. Jag har faktiskt aldrig sett någon mera som har gjort det. Men det är roligt att ha den tycker jag. Och det är en charmig bil. Och jag har fört kassabok på den då och konstaterat att jag har tankat någonstans runt 78 kubikmeter bensin i bilen. Och sånt där. Så att det är ju kopiösa mängder. Den har tagit 0,82 i alla fall i förbrukning. Det är ju en hiskelig massa böcker. Oj, snälla någon. Du är bilens... Kassabok. Har du skrivit allt? Allt. Du vet, det finns ju, titta här, datum, mätarställningar, parkering, det finns ju allt. Här är den sista då. Den är från 2020 då. Mätarställningar och besiktningar och bensin och försäkringar och ljuddämparen. Fick jag byta där? Ja visst. Återförsäkringar. Hur mycket har du fått lagt ut på den här bilen då tror du? Varsågod. Alltså, det har du koll på? Det har jag koll på. Totala driftskostnader 734 407 kronor. Eller 785 kronor milen. Skatt och försäkring nästan 70 000. Olja 14 000. Service, tvätt, reparationer 231 000. Bensin 418 502 kronor. Den är väldokumenterad. Och sen så gjorde jag gång i tiden då så här, du vet man kan se då vissa mätarställningar. Man har bytt vissa saker. Va? Styrverkets renovering gjorde jag där då va. Vattenpump någon gång. Detta är inte allt men en del va. Men det är ändå inte så det är inte rätt så att man blir alldeles mörkrädd. Bakhjulslagarna höger 78 497 första gången jag bytte det. Ja, det är roligt. Och sen då du vet så sparar man ju det här va. Du vet jag kan titta här. Det här är ju då Och hur många pärmar har du? Ja, du ser. Ja, det är foto. Ja, det är med på annat också. Här är inköpet då. 76 12 04 va? 15,5. Helgaranti 3 månader. Den har gått ut, den garantin. Ja. Och så kvittens då. Så är den då nybesiktigad va? Och så finns det då försäkringspapper. Där, någon bättringsfärg. Kanske. Matte, någon gummimatter. Ja, ni vet, det blir va? Ett relä har bytt här. Underspandling. Det finns ju precis mängder. Och jag tror att ha någon mer udda som visar på liksom då att den ändå användes. Är där. Jag vet detta, och detta var alltså 92. Då måste bilen ha rullat runt 70 000 mil. Jag var nere hos syrran. Det är sån här snötur. Den har verkligen använts den här bilen va? Det syns här, det enda som syns i avgassystemet. Det här är
ettårskulör. 1973 så kom den där fram, den hette briljantgul. Och den fanns det året. Och sen 78 på vissa Saab 95 fanns briljantgul också. Det fanns ju 2 liters och det fanns då 1,85. Och detta är 1,85 då. Och då heter den då L. Och den gjordes ju 2 utföranden med 2 liters motor och med engelsk Triumph-motor. Och min då har Triumph-motorn. Sen fanns det en X7 också. Det var ju en ren sneakmodell. Man har tagit bort det mesta av att säga som gick att ta bort av saker. Och sen fanns det alltså BMS. Den här varianten, den kom 1972. De här stötfångarna, det kom ju då. Och sen så kom ju lamptorkarna kom ju 1971. Kom ju också då balkar i dörrarna, vill jag minnas 1973, krockbalkar. Extraljusen hamnade på den eftersom man kört mycket då och så mycket mörkerkörning så blev det ju det. Motorvärmare, kupéuttag sitter i den också givetvis. Underredet har klarat sig bra för att det gjorde så att var 3:e år så skrapades hjulhusen plåtrena med start 1979 och så mönjade jag dem och la på rostskydd igen och skärmkanter så det har klarat sig helt och hållet för rostangrepp. Så bilen gick ju som bruksbil alltså då fram till hösten 2001. Och jag tänkte när den gått 100 000 mil, då körde jag tillbaka den. Så jag tog en bild utanför den bilfirman där den kördes ny då. Och det var i Kungälv på Saab där. Så 100 000 mil så ställde jag den där igen i entrén där och tog en bild och förevigade tillfället. Den har ju haft ett antal reparationer givetvis under årens lopp. Motor nummer 4 sitter i nu. Den första höll 24 600 mil. Sen drog det så mycket olja så det var inte lönt att reparera den. Och då hade jag tur och fick tag på en 99, en 72 som hade rullat runt 20 000 mil. Men där hade motorn havererat. Och så även växellådan. Så motorn har rullat 3500 mil, också en Triumph-motor, och lådan 3000. Och då satt jag i den här bilen och körde det ytterligare 48 000 mil. Och det tycker jag var otroligt. Sen var det då dags igen att titta på en ny motor. Och då fick jag ta på en igen på någon marknad, tror jag, via Blocket, som jag satt i. Och då hade bilen gått runt 82 000 mil. Och den körde jag bara 10, för sen hittade jag en utbytesmotor till. Det så att Malte Månsson hade ju så att säga de som renoverade Saab-motorer på den tiden. Och jag fick tag på en sån igen då, för i princip inga pengar alls. Och de satte ju alltid en dekal här nere på dem med ett nummer. Så detta är alltså den andra som sitter i då, renoverad av då Malte Månsson. Och nu har motorn då rullat 28 000 mil och den här växellådan som sitter i då har rullat nu 68 000 mil då. Sen har jag ju fått grejat lite med den här bilen om man tittar här inuti efter alla mil. När den hade gått ungefär dryga 50 000 mil så sprack ju svetsen i stolsramen på förarstolen, och den som har kört i bilen någon gång utan ryggstöd vet ju hur det känns. Det är ju något rent fruktansvärt. Och jag fick inte tag på sån inredning igen. Men då fanns det på Alingsås bildelar kommit in en Saab 900 EMS från 1980. Och då fick den en liten uppfräschning. Så då bytte jag framstolarna och så bytte jag baksäte. Och det passade ju. I och med att den bilen var 3-dörrar så passade den här bilen. Det var bara att montera och ta bort balken där över. Detta är bilens originalkulör och matten. Men det här är ju så att säga en avvikande färg då, avvikande grön. Men ja, man får leva med det. Liksom, det finns inte mycket man kan göra. Sen också om man tittar här på instrumenteringen så har jag ju satt i sportratt i den. Gjordes på 80-talet. Tonade rutor sitter i gröntonat. Öppningsbara sidorutor kommer i den. Det kommer i varvräknare. Jag fick ju byta hastighetsmätaren och sätta in en sån här som gick upp till 100 000 mil. Bara för att jag hade ju bilen i tjänsten och då skulle jag kunna redovisa hur mycket jag körde varje dag. Fick jag göra det och så ställa om det. Räkneverket ser ständigt bilens körsträcka. Stereon sitter fortfarande kvar. Det var en av de första som kom då. Komponentstereo hette den. Jag tror den kostade nästan en månadslön 1979. Jag gav 4-5 000 kronor för den. 92 bytte jag jobb och pendlade då 14 mil om dagen härifrån Gräfsnäs och till Mölnlycke. Och min dåvarande chef tyckte då att jag skulle sätta mobiltelefon i bilen för jag hade sånt jobb som skulle vara nåbar hela tiden. Och bilen hade då rullat någonstans runt 67-68 000 mil. Och då sa han till mig så här att men ska vi verkligen sätta in
en telefon i en sån här gammal bil, kan det vara vettigt? Men jag stod ju på mig, jag ville ju inte byta bil bara för telefonens skull. Så fick det bli. Man satt in handsfree i den, jag fick så jag kunde ladda och ringa in från bilen. Där. Då det som gällde och jag vet det kostade 20 000 kronor att sätta in det. Men nu så här, ja, det är 17, över 30 år efter så NMT 900 är ju stendött, det finns ju inte kvar. Telefonen är ju sedan länge borta, men bilen som ni ser, den är fortfarande kvar. Sen så har jag naturligtvis under årens gång avgassystem och sen fick jag byta. Originalsystemet, det tog ju slut. Halssatsen bak bytte jag vid 8000 mil och sen bytte jag främre rör vid ungefär 10 000 mil. Då. Bakre burken, det jag satte på rostfritt, det är fortfarande samma som jag satte på då 1977. Så det har varit med nu då, ja, från 8300 mil och fram till dags dato. Det andra blev ju sönderbränt inuti efter 100 000, det var inte lönt att laga det. 99 har ju svaghet här nere, att de rostar allt det här. Och så tog jag bort de listorna det första jag gjort och jag är fortfarande borta. Det finns ingen anledning att ha dem. Det smutsar lite i kanten men heller inte smutsig i kanten, ingen kant alls. Och rosten har inte varit, här under har jag aldrig lagat liksom det. Det har klarat sig. Något lite vid något domklarfäste men nej. Dörrkanterna klarar sig egentligen, jag har bytt dörrar men det beror inte på att kanten blir dålig utan på att här, det gick hål mitt i och det finns ju en ljuddämpningsmatta limmad på insidan dörren och med tid naturligtvis så släppte väl den och då kom det fukt inifrån och plötsligt så fick man ju blåsa mitt i dörrspegeln. Och då var det tänkt att ja, men det är ju värdelöst, det hjälper ju inte att den var frisk i nederkant utan då fick jag ta på dörrar. Och så på den vägen så bytte jag och jag hade ju tur för att det varit mycket norröver och lärde känna en som hade en skrot uppe i Gällivare. Den här bilen skulle göras i ordning. Och åkte upp med bil och släp och plockade med mig dörr och extra tank till denna och till V4 och allting så hade jag liggande delar. För där uppe rostade ju inte på samma sätt. Va? Så när jag skulle byta tank, jag hade ju en tank i plåt för de rostade sönder liggande. Bromsarna bak får jag säga förvånansvärt. Bromsåk och skivor det höll ju, jag tror det var 67 500 mil när jag bytte första gången. Hjullagarna bak var väl 77-78 000 mil när jag bytte första gången också. Så det har varit slitstark och en bra bil alltså helt enkelt. Dragkroken har jag väl bytt en gång innan, den rostade ju sönder. Men här är en annan konstruktion. Saab hade ju ett rektangulärt rör här men den här är ju öppen. Och gjorde mycket bättre material så här rostar inte på samma sätt. Det har varit väldigt, väldigt bra. Rostskydd naturligtvis har man fått göra. Det syns här inne, här är ju alldeles kolsvart. Så man började lägga på rostskydd och sedan så fick man ju fortsätta då och lägga tunt och lägga olja och annat så att det höll sig fuktigt. Och som sagt, något ställe man fått laga också. Det blir ju så på en gammal bil. Men den, ja, jag trivs väldigt bra med den. Jag tycker fortfarande att den är trevlig just detta att det är en ettårskulör. Ja, men jag vill inte ha någon V4 då och något annat. Jag vill ha 99. Jag tyckte det var en trevlig modell liksom. Och jag har alltid tyckt om det. Jag tycker fortfarande väldigt bra om den här bilen. Det är en snygg kaross liksom. Den är proper på något sätt. Lagom stor också är den. Och det är också detta att när man har haft bilen länge och så sätter man sig i den. Och man känner sig lite yngre på något sätt. Va? Man kommer tillbaka liksom då till man var 20-30 år gammal liksom, och minns det här. Och det är roligt. Vad som är mindre roligt kanske är att man kommer på också hur trögt allting är. Ingen servostyrning, liksom bromsarna inte samma. Centrallås, inget sånt finns ju på där va? Men det gör ingenting. För den här bilen har charm. Och det är ju egentligen alla äldre saker vad man än har. Jag menar, är du ute och kommer till fots, du kommer på cykel, gammal moped, gammal motorcykel, gammal bil så får du alltid hjälp. Det är alltid någon som är glad och liksom, när man kommer fram. Kommer man med sin nya bruksbil och tittar folk inte åt den. Så det här tycker jag det här är mycket, mycket roligare och det är roligt helt enkelt. Det är kul att de finns kvar och så får man vara rädd om den. Den här tänker jag ju behålla. Jag har haft den nu i 50 år, det blir den 4 december så att ja, det är en kär gammal vän. Hur mycket använder du den här bilen nu då? Nu så används den vår, sommar och höst då. Så jag har satt i trafik nu då. Och nu så ska det väl, jag tänkte försöka här köra en 500 mil nu. Det blir väl då, man ska nu upp till Saab-träffen här nu då. Så blir det väl ett par 100 mil där. Och sen så har jag min syster tänkte ta ner den till Danmark.
också. Det blir 100 mil till. Det är 300. Och sen så kör lite annat också så att det blir nog så pass det går, 500 mil. Och som sagt, man känner sig ju lite, ja, man kommer fort tillbaka i det gamla liksom. Det gör man ju. Jag vet styrning och sånt där, styrväxeln har jag ju fått då var vi 19 000 mil. Så var det ju sliter i lager och sånt här. Och min far var ju väldigt duktig, han hade mekanisk verkstad. Så vi renoverade den gamla styrväxeln. Och gjorde om den, för problematiken var just att kunna smörja dem. Vi ordnade ett system så vi kunde smörja den via en extra slang utan att ta bort alla dessa bälgar. Och det var ett lyckokast för att då höll den styrväxeln sedan 70 000 mil. Och den första höll så innan vi höll den då 19. Så det har varit jättebra. Den har varit slitstark bilen till 1000 faktiskt måste jag säga. Och just den känslan när man kör att man trivs med den. Det är ju på något sätt att man känner sig lite yngre igen liksom och sådär. Man minns tillbaka hur det var. Och oftast är det så med allting att man ser tillbaka, då minns man bara de roliga grejerna. Det där som inte var så roligt, det glömmer man ju så fort. Sen får man inte ljud i gamla bilar, det går inte att komma ifrån. Så är det ju. Men den går fortfarande väldigt, väldigt bra. Den gör den. Och jag tycker man märker inte av så mycket när man kör att motorn har gått om bilen man gjort. Och lådan skrapar inte, märkligt nog, efter så många mil. Så det fungerar jättebra. Den är väldigt tyst för att vara så pass gammal bilen. Ja, det är den. Den är faktiskt en lös kabel där, men den är jättebra. Inte en massa slammer i den inte heller. Men det är klart, man får ju ligga i och jag vet inte hur många gånger man har bytt spindelleder på den fram och sånt där, styrleder. Det kommer ju med tiden. Vilken fantastisk bil. Ja, det är en rolig bil och en trevlig bil liksom. Och jag har tyckt väldigt mycket om den. Jag tycker väldigt mycket om den liksom. Så att den ska jag ha kvar. Det är så mycket personlighet i den, hur mycket man gjort med den. Så att och all dokumentation, så att den ska vara rädd om. Så får jag se om barn tar över den sen eller vad det måste bli av denna bil. Jag överlever ägaren, men jag säger inte så mycket. Det får vi se. Ja. Men jag vet att du har andra grejer i garaget också. Som vi skulle kunna titta på vid ett annat tillfälle. Ja, det finns 299 till och en Audi 100 och så finns det en 95 och så finns det 3 Saab 900 också. Så att det har blivit en annan bilgård här som jag samlar på mig. Ja. Men då kommer jag gärna tillbaka till sommaren då, det är lite varmare. Du är hjärtligt välkommen tillbaka. Ja. Hej och tack så länge. Ja, hej på det. Hej då.